Nej, du sa kom ni börja skjuta på matcher. Jag kan köpa det. Kan du köpa på det? Jag kan köpa det. Kan som spela där då? Att jag spelar där? Nej, du sa det inte jag som spelar där. Vi har det där, Ken. Vi har det på kamera. Vi har det på kamera. Ja. Vi kommer att göra något. Börja köra på mat. Kommer han att göra något? Kör du på mat? Kommer han att göra något fint för dig? Okay, I'm better.